Hej, jag heter Nico och är serviceansvarig på Xiaomi, eller Mi Store. Och idag ska jag ta upp lite vanliga frågor och sånt som har med handhavande att göra, som inte är ett serviceärende eller någonting som man behöver skicka in för. De flesta modellerna av robotdammsugare är alla konstruerade på samma sätt, har liknande funktioner etc. Det som är viktigt i och med att robotarna är elektroniska så är att hålla sig till de rekommendationer som ges av Roborock. Och det hittar man allra bäst i appen. Så finns det en flik för maintenance, det vill säga underhåll. Och då är det bra att följa dem, och man får även varningar i appen när det är dags för underhåll. Annars så finns det jättebra videos, svar, frågor när det kommer till underhåll. Så jag tar det lite snabbt och enkelt, det som är de vanligaste felen och vad man behöver vara försiktig med. Damm, smuts, även om det är en dammsugare och den plockar upp damm och smuts, så är det viktigt att göra rent på grund av att det är många rörliga delar och elektronik i dammsugarna. Så att med jämna mellanrum ta för vana och torka av. Hålla dem rena. Vatten går bra och lite såpa. Det behöver inte vara någon rengöringsmedel. En av de viktigaste sakerna som man måste hålla efter för att slippa skicka in roboten på service, det är dammbehållaren. Och dammbehållaren består av ett filter och det torkar man rent eller borstar rent och försöker blåsa rent om det går. Eller dammsuga rent med någon stationär dammsugare så att man får bort så mycket som möjligt. Det här är också en konsumtionsdel. Det är som att tänka sig gamla dammsugare med dammsugarpåsar. Så att det här är bra att kanske köpa på sig några stycken så att man har. Och det går att hitta på nätet. Förhoppningsvis så finns det, om inte det är slut, på vår hemsida mistore.se. Dammbehållaren tömmer man. Och med jämna mellanrum kan man stoppa den i diskmaskinen eller diska den bara för hand och låta den torka. De här filtrerna finns i olika versioner. Vissa är vattentåliga, då kan man tvätta dem. Vissa är inte det. Jag rekommenderar att man bara blåser rent dem och dammsuger dem. Därför att om man tvättar dem och de täpps igen så får fläkten jobba för mycket. Och då riskerar man att bränna fläkten. Så den här lilla saken är jätteviktig. Och anledningen till det är för att det sitter en fläkt här uppe i hörnet under skalet. Och den suger in genom en urgröpning här uppe. Och har man mycket skräp som ligger här så kommer den suga in skräp. Och det är inte meningen. Det är därför det här filtret finns. För dammsugaren suger in och mekaniskt med valsborsten under till. Så den här roterar och så suger den in samtidigt. Så skräpet tas upp med hjälp av mekanisk rotation och sen utav sugen. Så när man gör rent dammfiltret och så, alltid torka upp det som ligger kvar. För det vill man inte ha in i fläkten. Nu är det så att det funkar, men vill man ha lång livslängd utan att det blir några problem, så försök att hålla den här ytan ren.